Vilken tid var det som du kom från Stockholm när du kom in i korsningen? Ja, jag har inte riktigt tid. Jag åkte från Stockholm från en väninna där vid halv tolv tror jag det var klockan. Så ja, jag var väl där kvart över tolv, halv ett. Mm. Var norr om stan jag åkte från. Ja, har du någon uppfattning om vilken hastighet du kan ha haft när du körde in i korsningen? Man saktade ju ner lite där och nej, jag tittade väl inte på hastighetsmätaren, men när jag körde var nog nere i 50 där. Det var jag. Du är ganska, du är säker på att du var nere? Ja, jag bromsade in i alla fall. Och jag kanske 55, jag är som sagt, man bromsar in men jag tittar inte helt nej, på hastighetsmätaren. Mm. Såg inte du att du hade rött ljus? Nej, den jag noterade att det var ur funktion. Var båda lyserna ur funktion? Tittade du på båda lyserna? Det är ju alltid två. Det högra lyset var fungerade inte i alla fall. Så mycket vet jag. Och du tittar inte på det vänstra? Jag vet inte. När du kom in i korsningen där, var det någonting annat som distraherade dig? Någon mobiltelefon eller så? Nej. Det plingade till i mobilen, men nej, det... Jag lät det vara. Du tog inte upp den? Så. Nej, den låg på sätet bredvid mig bara. Mm, och du tittade inte på den? Upp den så. När den låg där på sätet? En hastig blick. Så. Som man, jag menar, man tittar ju ibland på hastighetsmätaren. Mm. Och sådär. Okej, vi lämnar väl det då. Du sa att du hade varit hos en väninna på kvällen. Ja. Ja, åt du middag där? Ja, vad drack ni till middag? Jag drack mineralvatten. Mm. Citronsmak. Du drack inga alkoholhaltiga drycker? Nej, vet du vad? Då för att man ibland festar till lite, men ska jag köra bil så tar jag aldrig en droppe. Nej, jag drack ingenting. Nej, men jag är nog nöjd med mina frågor nu. Vet du vad? Du kan inte ha den där framme. Nej, lägg undan den. Sådär, jättebra. Vad gjorde du när du kom fram, när olyckan den hade skett? Ja, då plockade du fram telefonen och ringde. För jag förstod ju på en gång att det här har gått illa. Så jag ringde SOS 112 på en gång. Jättebra att du ringde SOS 112. Och sedan så, vad gjorde du sen? Ja, jag tittade hur de här mådde och pratade med SOS ända tills de kom. Och sen kom ju polisen och sådär. Jag lämnade över när ambulansen kom. Och så, ja. Du stöttade de skadade helt enkelt och visade på medmänsklighet till dem? Ja, absolut. Mm. Ja, absolut. Det var väl inte de som medvetna kanske om vad jag gjorde. Men, ja. Nej, men du visade i alla fall på att du tog ansvar för det som hade hänt. Även om det kanske inte var ditt fel. Ja, smita eller... från någonting som har hänt. Det kan man aldrig göra. Nej, det lönar sig aldrig. Det har jag lärt mig genom livet faktiskt. Då är jag klar. Tack så mycket. Tack. Jag, Ulf Gustafsson. Lovar och försäkrar. Lovar och försäkrar. På heder och samvete. På heder och samvete. Att jag ska säga hela sanningen. Att jag ska säga hela sanningen. Och inte förtiga. Och inte förtiga. Tillägga. Tillägga. Eller förändra. Eller förändra. Du behöver inte hålla upp handen. Det går bra ändå. Mm. Då har åklagaren ordet. Kan jag kalla dig Ulf? Ja, det är vad jag heter. Ja, bra. Som jag förstod det så var du ute och gick den här kvällen. Ja, jag vet inte. Jag är lite sådär av en nattmänniska. Jag går och letar lite burkar och sådär. Så jag var där vi satt och kollade efter burkar helt enkelt. Hade hittat en hel kasse faktiskt. Ja, vad bra. På väg såg du när den här bilen kom körande? Ja. Full fart från Stockholmshållet.
Tveka inte en sekund i korsningen. Bara drog på. Full rulle. Ungdomarna som kom hade inte en chans, vet du. Fast de hade grönt, tror jag. Ja. Har du någon uppfattning om i vilken hastighet den här bilen kan ha körts? Långt över 70 i alla fall. Garanterat. Ja. Fanns det något mer som du såg? Kunde du iaktta något när det gällde den här föraren? Ja, alltså det var någonting i ansiktet där. Så det var som att det glittrade lite. Så jag kan ju tänka mig att mobiltelefonen var uppe. För det blänkte ju lite i ansiktet. Så man såg tydligt att de var liksom, ja, sminkade och sådär då. Ja, ja. Ja. Precis. Så du tror att hon hade att hon satt och pratade i mobiltelefonen? Ja, det är ju vad jag såg. Så så var det. Ja, jag hade ju precis då tryckt för grön gubbe och fått grönt. Så jag började ju gå, men jag fick ju slänga mig undan. Helt galet alltså. Full rulle kom bilen och moppen kom ju från andra hållet då. Skulle väl in på start då, eller inte vet jag då, köpa korv eller något. Och de bara, vilken smäll alltså. Aldrig varit med om en sån krasch. Det bara flög i delar över hela korsningen. Så jag rusade ju fram där, men jag såg ju att hon då hade ju mobilen framme, så hon ringde ju 112 direkt. Så att larmsamtalet kom väl in på en gång då, så jag sprang fram till ungdomar och var ju kaos på platsen. Hon sig precis efter om vi kan där såg ja, då, hon ringde ju och sen så var hon ju runt där och sprang omkring. Så att, Jag är nöjd, jag har inga fler frågor just nu. Tillfället. Försvarsadvokaten? Ja, jag har några frågor. Har du körkort? Nej, vet du. Jag har ju aldrig blivit av ett och ta körkort. Ekonomin, vet du. Du har alltså inte körkort, men du kan ändå säga i vilken hastighet hon körde i. Jo, men man har ju åkt med många bilar, så man har ju sett dem köra, vet du. Så att det, men det tror jag nog att jag... Mellan 70-100, det var det ju, alla gånger. Okej. Du kommer ihåg att när du svor eden här så ska du inte lägga in egna tankar utan du ska bara svara på vad som är sant. Ja, svara på vad jag... Det är väldigt ofta som du lägger in dina egna tankar som att du tror att de ska åka och köpa korv. Jo, men det brukar man ju göra där på natten. Jag har ju varit där många gånger. Ja, förlåt. Jag har en annan fråga om mobiltelefonen. Mm. När man pratar i mobiltelefon så brukar den vara svart. Den brukar aldrig lysa upp. Nej, vad konstigt då. Mm. För det var alldeles lysigt. Man såg sminket och allt, vet du. Röda läpparna. Kan det vara så att det kom ljus från gatlykten ovanför där? Jag kan ju inte sitta här och gissa. Det sa du ju själv. Så det har jag ingen aning om. Nej, precis. Men då kan du alltså inte svära att hon verkligen pratade i mobiltelefonen? Jag tror faktiskt att jag såg mobilen. Det är jag nästan säker. Har du en egen mobiltelefon? Nej, vet du. Sådana modernheter, nej. Så då har du inte riktigt kunskapen om hur en mobiltelefon lyser upp ett ansikte? Jo, alltså man har ju sett det många gånger. Jag rör mig mycket på stan på nätterna, vet du. Så jag har ju lite koll om man ju. Okej. Det var det här med vad du gjorde. Du sprang fram till de skadade. Ja, direkt. Ja. Kunde du då se om det var någon av dem som var mer skadad än den andra? Ja, alltså medicinskt kunde jag ju inte riktigt. Det var lite blod och det var lite och de låg och de, ingen som pratade riktigt. Så jag, medvetslösa kanske, jag såg inte riktigt. Nej, så här känner du att du inte vill lägga in några egna tankar? Nej, jag har ingen aning om det. De var illa däran. Mm. Det såg man. Jag förstår. Jag känner mig färdig. Mm. Tack. Då får vi tacka dig. Tack. Mm. Och vi... Varsågod. Och vi, får man något för det här eller? Dina omkostnader. Har du några speciella omkostnader idag? Ja. Det gäller bussresa hit. Jag tog ju... benen gick ju hit men... Mm. Någon ersättning tog ju tid. Vi noterar det och så kommer du få det. Tack. Tack, hej.